Hejsan! Det här är Gunnar Martin Aronsson och vi fortsätter här vår serie Andligt baserad coaching, den offentliga serien. Så tanken här är att presentera kortare tips, idéer, enkel metodik eller ge hänvisningar åt höger och vänster där det kan finnas något intressant som på något sätt kan fördjupa din förståelse för andligt baserad coaching. Och en utav hörnstenarna, om man säger så, är ju The Law of Attraction, lagen om attraktion, eller The Secret-traditionen som jag kallar den, eftersom The Secret finns från nuet, bakåt och framförallt början av 1900-talet i USA, sekelskiftet och tidiga, alltså precis slutet av 1800-talet. Och sen efter det så kan man dra tidslinjen mot Europa. Men jag bara menar att The Secret, attraktionslagen, har en väldigt lång historik som du kanske vet. Och därför tänkte jag här ta upp bara ett, som jag menar, missförstånd, en misstolkning utav några, vad ska vi kalla det, fraser eller principer som härrör egentligen från tidiga The Secret, attraktionslagen. Och vad är det för någonting då? Jo, du kanske känner igen det här att man kan ibland få intrycket i alla fall när det gäller så att säga, reklam och så för The Secret, attraktionslagen, att you could be anything, liksom. Du kan bli vad som helst, göra vad som helst med hjälp av förståelsen av attraktionslagen. Och så är det ju inte, ska man tycka. Även om det är självklart att det inte är så. Ja, men det är viktigt här, tycker jag, att separera så att vi förstår. The Secret baserar sig på attraktionslagen är en av flera andliga lagar eller principer. Och därför tycker jag det är viktigt att liksom poängtera att det här är inte flum, det här är inte fantasi, det här är inte dumheter. Utan det handlar om i grunden en logisk struktur som kan beskrivas i gamla termer som en bit utav metafysiken. Alltså den del som är ovanför eller bortom fysiken egentligen. Jag tänkte här bara kort gå igenom då själva missförståndet som du säkert förstår. Som du säkert förstår. Och första är att så här är en liten bild då. En liten skiss. Du ser den där. Okej, okay, enkel. Va? En cirkel. Och då är det så här, förstår du, att den vill visa att i den här cirkeln, där är det som att vi har vår dagliga verksamhet, vår aktivitet, vårt beteende, vårt handlande. Det rör sig inom den cirkeln. Förstår du? Man går inte längre än dit. Utan man håller så här, och det är liksom rutiner, det är vanor, det är sättet att bete sig, sättet att förhålla sig, sättet att prata, allting sånt finns i den cirkeln. Det är liksom, ja, vardagen lunkar på. Yes. Och då är själva utgångspunkten i min verksamhet, och i många andras verksamhet också, kanske din, men jag bara betonar här att det handlar om min verksamhet att poängtera, påtala, nu ska vi se så att det syns här, nu ser du ordentligt, att vi har en potentialitet här hela tiden. Vi har en potentialitet. Vi kan alltså expandera vår aktivitetscirkel, vårt beteendecirkel, vårt tänkande perspektiv. Överlag så kan vi få mer energi, mer kraft, mer styrka. Vi har en potentialitet i oss. Så att först ska vi ha den här, men genom att använda bland annat då andliga principer, principer som inkluderar alltså attraktionslagen, så kan vi röra oss längre ut här. Vi kan expandera. Då ser du det klart och tydligt där. Vi kan expandera. Yes. Härligt. Och hur kommer då det här in med you can be anything? För att, jag menar så här, det är ju självklart att vi, alltså du och du och du och du, om man ser det som individer, så kan vi inte göra allt. Vi kan inte göra allt, och det är heller inte meningen. Men det är lätt att få intrycket av att, well, you could do anything, you could be anything, wow. Jag kan uttrycka på ett annat sätt. Så här, att, ja, vad vill du då? Jo, jag vill bli
astronaut och landa på månen. Jag vill vara på månen, exploatör utav liksom utrymme och komma till månen. Och då är det så här, det är föga sannolikt att i alla fall den här generationen kommer att anordna den typen utav månresor. Och även om så skulle vara fallet, om vi tar 85 år framåt, 90 i sluttampen där, att det faktiskt anordnats en resa, så är det ju inte 100 personer som kommer med i den farkosten, jag har förstått, och landar på månen. Det är inte 100 personer, alltså 100 personer, de vill bli, skapa vad som helst, och de har bestämt sig att de ska bli astronauter och åka till månen. Utan det är mera sannolikt, eller hur, att om vi till och med skulle förutsätta att det kommer att bli en farkost som vill resa till månen, om sig så, om en regering bestämmer sig för att man ska satsa på det, så är det förmodligen kanske 3 eller 4, högst 5 personer som kommer till månens yta, inte 100 personer. Så alla kan inte bli allting. Och det är också viktigt att poängtera det, det är ju heller inte förmodligen meningen. Utan vi har strukturerat redan från början på det själsliga planet en grundläggande väg framåt i det här jordelivet. Right. Och jag tar sista bilden här, och den ska helt enkelt beteckna följande. Du ser här cirkeln, banecirkeln, där brukar vi vara. Här har vi potentialitetscirkeln, den blåa här. Vi kan komma hit ut, ända hit ut. Hur då? Genom insikter, genom träning, meditation, förståelse för de andliga lagarna, principerna och handlande efter det. Om jag säger så väldigt enkelt uttryckt. Och självfallet i kombination med utvecklandet av vår medkänsla, sympati, vänlighet, omtanke, det som då kallas kärlek. Det är själva grundförutsättningen. Sen ser du det gröna här, vad är det för någonting? Jo, det gröna är helt enkelt den karmiska gränsen. Vi kommer inte längre än till den karmiska gränsen. Varför? Jo, som jag sa tidigare, så är det som så att det var den karmiska gränsen. Nu ser jag så, va? Tydligt. Karmiska gränsen är det gröna. Kommer inte längre. Du ser den blå pilen där, vi kommer inte längre. För att vi har kommit till vår potentialitetsgräns. Och det är också den karmiska gränsen. Vad är den karmiska gränsen? Det som jag sa förut. Redan på det själsliga planet, den själsliga nivån, har vi med oss en slags prototyp, en grundplan, hur vårt fysiska liv kommer att utveckla sig. Alltså en grundplan, inte detalj, men grundplanen. I den kan man säga, grundform som karma representerar, finns de här olika ödesvägarna framåt, det som vi kommer att gestalta. Det finns, och man säger att det är inhöljt, det är strukturerat, det är avvägt av den här karmiska gränsen som finns. När jag säger gränsen låter det så, det är väldigt begränsande, men det är snarare tvärtom, att det är som skräddarsydd kostym, ja men förstår då, så att den karmiska effekten som det handlar om här är precis avpassad för vår individuella utveckling. Så därför den karma som jag har är inte min grannes karma, inte min brors karma, inte min systers karma, inte min fars karma, inte min mors karma, utan det är min individuella karma. Okej. Okay. Så om du tänker bara som en enkel bild, alltså att den här gränsen är egentligen en slags skräddarsydd kostym som du har. Och jag har en annan, men lika skräddarsydd kostym, som är karmiska gränsen. Bland annat, men hela strukturen i vår vardag, vår utveckling från nyfödd till eventuell åldring och till vår bortgång, är inkapslat i den här karmiska strukturen. Okej, så i den karmiska strukturen finns, som du ser, fortfarande potentialiteterna. Potentialiteten, du ser det, finns ända ut här till den karmiska gränsen. Så vi behöver inte hålla oss här. Vi kan röra oss ända till gränsen för vår potentialitet och därigenom till den karmiska gränsen. Däremot, nu är det klart, nota bene, du ser de här
den röda cirkeln här. Och en pil som går ut här, så att den är inte liksom helt, den är inte fullständig, va? Den är inte fullständig här. Det är små prickar här. Betyder att det funkar liksom inte, för att det är utanför, det är utanför, ser du, den karmiska gränsen, det gröna. Och där motsvarar helt enkelt just det här: you can be anything, you can do anything. Förstår du? Och därför blir det en villfarelse om jag börjar tro på det sättet, att jag kan skapa precis vad som helst och nästan när som helst, det bara kommer till mig. Det är inte så det fungerar, va? Law of attraction är absolut en realitet enligt min övertygelse, och ja, väldigt många med mig. Men det gäller att förstå det här rätt, att strukturera det så att det blir en logik i det. Okej? Okay? Så, hur kommer det då sig att det finns i The Secret-traditionen, lagen om attraktion, law of attraction, det här påståendet att vi skulle på något sätt vara obegränsade, att vi liksom kan göra vad som helst och jag kan vara vad som helst, va? Okay. Så om jag skulle kunna säga så här: jag vill vara en framstående politiker, okay. Så vet vi att det är ju inte så enkelt, va, den relationen, utan vi måste hela tiden återigen tänka på den perfekta skräddarsydda kostymen som vi har med oss när vi kommer hit. Däremot, och här är sanningen, menar jag, bakom själva uttalandet. För det indikeras även i de tidigare texterna, de secret texterna, Law of Attraction, eller den esoteriska traditionen, att vi har en oändlig potentialitet, men det har inte att göra med just det fysiska livet. Det fysiska livet är, som jag sagt, format av exempelvis om du föds som man, föds som kvinna, eller om du föds med vissa arvsmässiga anlag som skapar vissa speciella sjukdomsbetingelser, va, till exempel. Eller om du föds med sådana betingelser, sådana anlag som gör att du förmår utveckla ett konstnärskap, bli målare. Alltså det finns en logik i detta. Det gränslösa handlar om den själsliga nivån. Om vi utgår från du är en själ som har en kroppslig upplevelse, inte en kropp som har en psykologisk eller psykisk eller själslig upplevelse, utan du är en själ. Själen är i sig gränslös. Den i sig gränslös. Du har en potentialitet som, så att säga, övergår tid och rum, och därför är just det här livet inte det som när allting ska hända, utan det finns liv efter liv efter liv. Vi utgår ju härifrån att det finns liv hela tiden, framförallt enligt återfödelseprincipen. Så vi har en fysisk tillvaro, vi har en psykisk tillvaro, vi har en fysisk tillvaro, vi har en andlig tillvaro, en psykisk tillvaro, vi har en fysisk tillvaro, och så vidare, ett rytmiskt förlopp hela tiden. Och detta är fullständigt förenligt då med en grundläggande evolutionstanke. Vad betyder det? Att vi hela tiden utvecklas på en hög grad av komplexitet. Från enkla biologiska organismer till höggradigt komplexa organismer. Som vi ser på vår hjärna idag, så är det ju otroligt. Den har en sån kapacitet så att vi, ja, nästan inte att beskriva riktigt i termen. Och då är det viktigt att veta att enligt den esoteriska traditionen så handlar detta om att medvetandet är det som använder hjärnan. Använder hjärnan, använder kroppen. Vi uttrycker oss via vårt jag, vårt medvetande och vår fysiska kropp. Kontinuerligt i liv efter liv efter liv. Och det är inget märkligt att vi lever fler gånger. Det är inte märkligt att vi lever fler gånger än att vi lever en gång. Jag får med att det var Benjamin Franklin som sa det. Det kan vara någon annan också. Låt mig se, det var kanske också någon fransk filosof. Nåja, men principen är i alla fall fullt förenlig med en klassisk evolutionär tankegång. Vi utvecklas framåt vidare. Kontinuerligt, hela tiden.
Vår potentialitet finns alltså hela tiden med oss. Okej. Och med det sagt så tänkte jag helt enkelt avrunda. Jag hoppas att det har blivit mer tydligt för dig att det finns fog för uttalandena. Men vi ska inte se det som att vi kan göra vad som helst, när som helst, hur som helst. Och att saker och ting bara kommer att hända när vi tänker rätt. Vi behöver så att säga, tänka på ett visst sätt, känna på ett visst sätt och handla på ett visst sätt. Det är ju den här triaden som vi pratar om hela tiden. Tanke, känsla, handling. Tanke, känsla, kropp. Vi måste få med alltihopa. Det räcker inte att sitta och försöka tänka fram ett resultat. Det skapar en bra grogrund. Det skapar prototyp. Men om vi vill ha det, om vi vill ha det verkligt, om vi vill ha det som en upplevelse här och nu i vår verklighet, behöver vi alltså kombinera hela tiden strukturerad tanke, koncentrerad tanke och ett visst förhållningssätt emotionellt, emotionalt, som är balanserat, som är förenligt med vår vad ska vi kalla det, en rätt etisk frekvens. Den rätta etiska frekvensen handlar alltid om vad då? Den handlar om, så att säga, om omsorg. Det handlar om vänlighet, det handlar om respekt. Den handlar om välavvägt handlande på basis av välavvägda känslor, om jag tycker så. Det skapar de optimala betingelserna för att skapa i enlighet med law of attraction, lagen om attraktion eller the secret-traditionen. Och med det sagt så tackar jag för mig. Tack så mycket för att du tog en titt och lyssnade på detta. Hoppas att det gav dig någonting som du kan ta med dig. Hej då!